Kodjo och Jasmine i en samba. Jag behöver dig ändå. Vi träffas som sex ibland. Du ringer ditt ex ibland. Vad fan händer? Och jag vet nog att vi träffar andra. Men vi blundar när vi gör det med varandra. Tar emot när du ber mig att stanna. Går jag hem så ringer du till någon annan. Kan inte få det du sa till mig. Ändå är det dig jag tänker på. Gå därifrån för jag kan inte se. Nu står vi här ifrån.